har ni sett, va? Rosa mannen. Det sägs att de får vuxna män att brista ut i gråt under konserten. Och fast de är ett fräsch 90-talsband så får de mig att tänka på pappa som hade bryllkräm i håret och uppvaktade mamma med sina myggjagare på fötterna. Du kommer förstå varför nu. Här är Weeping Willows. You sit and wait for my precious heart to break. Me forever, why did you tear us apart? At the end of the rainbow, I found my broken heart.
Det är romantiskt, det är inlevelse, det är lite vemod och nästan lite sorgset när Weeping Willows är igång. Magnus Karlsson, är det kanske rent av din bild av livet som det är? Lite sorgset och vemodsfyllt sådär? Ja, ibland är det ju det. Ibland är det ju verkligen i högsta grad vemodigt. Och då tycker jag att det är viktigt att det får vara det också. Är du som skriver texter? Mm. De handlar om lite djupa saker och så? Helst. Vad är det som gör det? Va? Hur har det blivit så att du har skrivit om sådana saker? Därför att jag tycker mig se det omkring mig i min närmiljö i Stockholm där jag bor. Och ja. Är det tuffa tag? Nej, men det kan väl vara det ibland. Eller det finns en känsla av att det kan bli tuffa tag. Är ni känslosamma killar i bandet? Ja, det skulle jag vilja säga. Grabbar så brukar ju inte snacka om sånt, men gör ni det? Ja, det gör vi. Det gör vi, absolut. Och det är första gången jag gör det liksom i mitt liv. Mm. När jag träffar de killarna i bandet här. Så att man... Det hände någonting då? Ja. Börjar prata om... istället för att samla på sig massa jobbiga saker i magen som inte får komma ut i ord, så har jag lärt mig att börja prata om det, skriva ner och så. Och det här att sjunga om lite jobbiga saker så här, är det liksom din möjlighet att komma ut då? Kan man säga så? Ja, det kan man kanske säga. Jag har ju klart ett behov av att göra det. Så att... Det här bandet nu spelar en sort som egentligen inga andra band idag ägnar sig åt. Hur har ni hittat dit då? Jag vet inte, det är bara helt naturligt. Det här är ju inget vi har hittat på, för att det finns inget band som spelar så här och då ska vi göra det, utan vi spelade covers lite då för några år sedan tillsammans med våra favoritlåtar, och det var typ låtar som Unchained Melody och Always on My Mind och sådär. Gamla låtar som, alltså, sådana gamla välkända som... Ja, var mycket Hank Williams, Roy Orbison, Elvis sådär. 60-tal och sånt. Mm. Sånger som satte ord liksom på de känslorna man känner. På ett ganska enkelt och rakt sätt. Klyschigt till och med. Mm. Och sen så blev det ju helt naturligt att man började skriva egna låtar i den andan. Liksom. Och det finns tydligen en jätteefterfrågan på det här. Över generationsgränser har jag märkt. Och det måste väl ni vara ganska glada för? Ja, det är kul. Det är verkligen kul. Jag önskar er lycka till i framtiden. Hoppas det går bra för er. Tack så mycket. Vi ska höra mer av Weeping Willows längre fram i det här programmet. Nu ska du och ni och vi få titta på Ture.